Nummer 5. Mormor har gjort 4 liter saft som ska hällas på flaskor som rymmer 2 tredjedelar liter. Vi tittar på mormors då. 4 liter. Om vi ska hälla, så vi låtsas att vi ska hälla ut till 1 liter flaskor. Det måste vara 4 liter. Vi behöver 4 stycken flaskor. Men nu, om vi häller ut den till 2/3, vårt förväntat resultat måste vara mer än 4 flaskor. Därför det här är mindre än 1 liter. Då har vi 4 multiplicerar med 3,5. Så har vi 12. Det finns osynlig 1 där. Dividerar med 2. Så behöver vi 6 flaskor. Om ni kan inte se den som jag gör det, så ni kan göra så här. Om ni har en flaska så. Som är 2/3. Så har vi 2/3 är fullt redan. Och sen vi tar en till. 2/3 igen. 2/3 igen. Det här är 2 liter. Men vi har 3 flaskor. Så den här en flaska. Den här. Och den här en flaska. Den här en flaska. Men det här är 1 liter. Det här är 1 liter. Så 3 flaskor på 2 liter. Så 3 flaskor. På 2 liter. Det vill säga 6 flaskor. På 4 liter. Som vi har gjort här. Så om ni klarar inte på det här sättet. Ni kan rita den. Så står här. Vi kan rita den. Och det är rimligt också om vi ska vara där. Det är rimligt därför att det måste vara mer än 5. 4 flaskor menar det. Det måste vara mer än 4 flaskor. Vi fick 6 flaskor som vi måste använda.